Hej och välkommen till Odlings-TV. Idag tänkte jag testa en sak som jag har hört talas om. Som handlar om hur man kan vinna ytterligare några veckor tid med att få fram sin potatis. Det handlar om att inte bara lägga fram potatisen för att grodda den innan man sätter den. Utan också att man helt enkelt placerar den i jord och driver upp den inomhus i förväg. På det sättet så utvecklar potatisen sin blast tidigare och har också ett mer välutvecklat rotsystem när man planterar ut den sen. Jag har gjort så här att jag har tagit ekologisk sätt potatis och lagt den ljust i ett svalt fönster i minst 2 veckor tills groddarna har börjat utvecklas så här. Och då är det viktigt att groddarna är mörka och gröna och helst inte vita, för då kommer det inte bli samma förutsättningar för potatisen sen när man planterar den. Man kan också väcka potatisen faktiskt genom att lägga den mörkt och varmt i ett par dagar dessförinnan. Då kommer den igång efter sin vintervila och sen tänkte jag plantera den här i jorden här. När du planterar din potatis nu så kan du använda en vanlig plastkruka som är minst 1 eller 1,2 liter i volym. Men jag kommer använda mig av mina egengjorda krukor av tidningspapper. På så sätt så slipper jag nämligen ta bort krukan sen när jag planterar ut potatisen. Och det tycker jag är ganska fiffigt. Det finns ett separat klipp om just det, hur du gör såna här krukor på Odlings TV och se. Att jag lägger helt enkelt i potatisen här, ganska långt ner i botten på krukan. Och sen fyller jag på med jord. Och då är det så att potatis trivs ju bäst i luckerjord som också är mager. Och det är sån jord då som jag fyller på med här över. Och som jag också sen har i mina land eller om jag odlar i hink, vilket jag kommer göra i år. Som sagt var, när du planterar ut den här potatisen som är planterad i den här återvunna krukan, då behöver du inte ta bort krukan utan den här kommer förmultna i landet sen. Eventuellt kan man behöva lossa lite i botten för att öppna upp pappret lite. På det här sättet så kan du odla potatis under en större del av säsongen. I synnerhet om du också kompletterar sen med sorter som är till exempel sommarpotatis eller höstpotatis också. Och då kan du göra så att du väljer att inte förgro dem för att sprida odlingssäsongen ytterligare över tid. Nu ser jag till att hålla jorden fuktig men inte blöt. Och så placerar jag den här sådden ljust och svalt. Det är de bästa förutsättningarna för att få de här potatisplantorna att växa till. Man räknar generellt med ungefär minst 8 veckor för förgrodd potatis att utvecklas. Och ungefär, och då pratar vi färsk potatis. Om vi pratar sommarpotatis minst 10-12 veckor. Och för senare skörder, höstpotatis, så ytterligare lite tid kommer att behövas då. Men, lycka till nu och glöm inte att se fler av alla våra många klipp på Odlings TV. Hejdå!